Man söker ju från början med sin idé och sen behöver inte det vara den som man jobbar med i 2 år. Men ja, jag har behållit samma projekt. Det har förändrats lite. Då var jag intresserad av att undersöka hur så här, känslan av den egna identiteten hänger ihop med språk. Det är självklart för folk på så här, skådespelarutbildningar att man ska klara av att prata dialektneutralt. Men det är inte så många som pratar om hur jobbigt det är att göra det bytet. Och vissa väljer ju att bara liksom lära sig tekniskt att prata en dialekt och kunna läsa en text på en ny dialekt. Och vissa väljer, som jag har gjort, att byta privat också. I alla fall med nya människor jag möter, inte så här med familj liksom. Då vill jag vara mig själv. Så det är väl det jag har undersökt i 2 år. Så här, vad händer med mig när jag tvingas prata på ett nytt sätt? Jag är så jävla trött på att gå runt och tycka synd om dig och hålla dig bakom ryggen. När du har ställt till huvudet på din egen son så att han tror att det enda sättet att lösa något på är att smälla skallen i bitar. Ja, mycket för mig var det liksom att få en plats att vara och prova på det som jag kände att jag behövde utveckla. Och att få stöd i det, för det hade varit väldigt svårt att göra den här undersökningen själv. Nya kontakter, träffa nya människor som också är på lite liksom shaky grounds och försöker prova nya saker. Det blir lite vad man gör det till. Det finns ju mycket på skolan man kan engagera sig i. Jag var med i slutproduktionen, musikalstudenternas slutproduktion förra året. Så då fick jag jobba i en grupp med en produktion. Så det finns ju mycket sånt som man kan vara med i. Sen säger jag inte att om man börjar att det är det man kommer att få göra, men det finns möjligheter. Man måste absolut ha någonting som man vill undersöka. Det är ju liksom en jättestor del av utbildningen. Något som känns viktigt för en. Man kan inte förvänta sig liksom en master där man får vidareutbilda sig tekniskt så mycket. Sen kan man ju såklart välja ett projekt om det är något man vill utveckla i sin teknik eller någonting man vill lära sig. Och då kan man ju välja en handledare så att man faktiskt får liksom jobba mer, som jag gjorde nu i slutet, och vi fick en bihandledare där jag faktiskt jobbade liksom sceniskt på golvet. Men det är inte heltid med teater och dans och sång, utan man måste verkligen ha någonting som man brinner för. Jag tror att det kan vara bra att man är ute och jobbar lite och stöter på problem som man kanske vill lösa eller förstå eller sådär i sin praktik. Man kan göra det väldigt teoretiskt och bara skriva och reflektera och få hjälp med det. Men man kan också välja handledare som hjälper en liksom att jobba på golvet eller sceniskt. Jag har kunnat göra projekt utanför som jag har kunnat koppla till just det här med dialekter, för jag har valt att spela på olika dialekter sådär. Så det finns mycket tid om man brinner för något.